Det tar lite tid för att törpa dig. Ja, ja, men det går fint. Den, och så tar vi den här. Ska vi ta den inte den? Vi tar den här. Ta den bak på den, du. Det blir lite krokigt, jag beklagar du, men vi kan ha ro på sig. Ja, då. Den, och så... Ja. Och mutar mot den här. Ja. Det är ny timeline.